Och titta där ska ni se. Ja, Jakob, det där hände ju precis bakom ryggen på oss här, precis vid Mixon. Och det är alltså två fransmän som slåss efter loppet. Ni ser att det är Mehdi Balla. En skalle därifrån Mekisi Benabad. Och så är det Mehdi Balla som...